Fast jag vet inte hur vi ska göra det här. Det är väl bara att ösa in någonstans. Jag kommer storma in. Jag stormar rakt in. Alltså det är, jag måste ändå logga snart. Så. Ja, ja, precis. Måste du logga? Ja, absolut. Blir det då? Nej. Zombies. Åh, oh, vad är det här? Okej. Okay. Det är en död gildesnubbe här inne. Va? Jag tog allt den shit. Ja, jag svär. AK. AK 1-1. Silencer och grej. Oj, fattar du med det eller? Nej, jag svär. Vad är det här för lotto? Där inne. Göm dig någonstans. Det är en liten gilly alltså. Ja. Jag fick en full gilly. Det här är min första gilly.